Jobbet. Hej hej! Lycka till med läsåret i fyran! Tjenare! Sköt er! Hej hej! Hej! Tack för idag! Ha det så bra! Vad roligt idag! Hej! Ni får hjälpa varandra! Hej hej! Hej hej! Det är inte minuterna som räknas, utan den man lär sig. Hej hej, tack för idag. Hej hej, ni är grymma. Hej hej. Hej hej. Hej hej, fantastiska fyror. Kör hårt. Kämpa på. Hej hej, det är bra jobbat. Vi älskar dig. Ha det så kul, skolan. Hej hej, bra jobbat. Hej fyra Malmö är bäst! Hej fyra Malmö är bäst! Jag älskar mamma och pappa och min lille bror. Jag älskar valpen jag fick nyss och mina nya skor. Jag älskar mamma och pappa och min lille bror. Jag älskar valpen jag fick nyss och mina nya skor.